och välkommen återigen till ett avsnitt av Spelhyllan. Detta är avsnitt nummer 4 som egentligen har varit inspelad jättelänge. Jag stött på lite tekniska problem och sådär och redigeringen gick inte som önskat. Så jag la i princip ner allting. Men nu känner jag att nej, nu är det dags igen. Nu ska jag ge er ett ärligt försök. Så det här är avsnitt 4, 2.0. Det vart ju en hel del spel den här gången. Jag har till och med en lista för att jag kan hålla koll på vad det blev. Men vi tar och börjar kika på dem på en gång, eller hur? Jag har en liten låda här med allting i. Och det första jag tänkte börja prata om är faktiskt inte ett spel, utan det är mer spelrelaterat. Det är såna här underlägg som du kan ha till... Ja, när du dricker lite vatten eller bärs eller vad du känner för. Min Super Mario, 8-bits tema. Köpte dem på spel och sånt. Lite spontant sådär, ganska billigt. Det är 20 stycken olika i den här. Jag brukar inte använda underlägg så ofta, men de här var riktigt fina så jag kunde inte låta bli. Och nu har jag lite lösa kassetter att ta fram. Och det första är The Great Circus Mystery med Musse och Mimmi på Super Nintendo då. Jag vet inte så mycket om det här. Jag undrar om det är en uppföljare till The Magical Quest som släpptes lite tidigare. Eller om det har någonting med det att göra överhuvudtaget. Riktigt nice. Det är ju kul plattformspel i det där. Sen på tal om Musse, Castle of Illusion på Game Gear. Förmodligen det Game Gear-spel som jag har mest minnen till. Och i och med att jag har införskaffat det här så har jag Castle of Illusion på Game Gear, Master System och Mega Drive. Riktigt kul. Det bör ni absolut införskaffa om ni inte har det redan. På tal om Musse, Magical Quest på Game Boy Advance. Och om jag inte är ute och cyklar så är det här samma spel som jag nämnde där till Super Nintendo. Kan lite kul att ha med sig det portabelt. Donkey Kong Land 3 på Game Boy. Jag har nu faktiskt alla Donkey Kong Land-spelen, dock bara kassetter, men det får gå. De är riktigt roliga. Vi har Super Mario 3 eller Super Mario Advance 4 på Game Boy Advance. Ja, det finns inte så mycket att säga. Det är Mario 3, ett av de bästa Mario-spelen. Riktigt kul att ha det portabelt. Vi har faktiskt ett DS-spel också. Det här är Super Princess Peach. Och ja, vad kan man säga om det här? Det är som ett enklare Mario-spel. Du hoppar och tar dig fram. Men istället för att du tar eldblommor och stjärnor och sådär, så bekämpar du fiender och löser lite lättare pussel och sådär. Med Peaches känslor, eller känslouttryck. Hon kan gråta stora floder som gör att det växer saker som du kan ta dig upp på, och hon kan bli arg och då brinner hon. Du kan bränna träbroar som öppnar vägar som du inte tidigare kunde komma åt. Och det är så här, det är väl lite kanske lite sådär, men det är ett riktigt roligt spel ändå. Så det här tycker jag definitivt att du bör kolla upp om du inte har gjort det redan. Inte alls så där jättesvårt att få tag på. Men riktigt roligt, och man kan ju spela det på sin 3DS om man inte har kvar någon DS. Kan rekommendera den starkt. Vi har även Streets of Rage 1 och Streets of Rage 2. Kassetter bara på den här. Borde det kul se om jag kunde hitta det komplett någon gång. Men det får duga. Om jag skulle välja någon av de här över den andra, så tror jag nog ändå att jag skulle välja tvåan. Vi har även
Donkey Kong på Game Boy. Jag minns när jag spelade det första gången och jag spelade de första banorna där och sen när det öppnar upp sig och man ser att det är ännu fler banor. Det var ju en härlig wow-känsla man fick då. Så det här är så sjukt kul att få lägga till i samlingen. Ska nog spela det lite sen faktiskt tror jag. Kick's Adventure, Game Boy Color. Som jag förstår det inte en uppföljare till Kicks på Game Boy. Utan det är väl mer en ja, remake-aktigt, någonting sånt där. Det finns något äventyrsläge här, men i grund och botten så är det Kicks som ni har spelat på Game Boy tidigare. Mario Kart 8 på Switch. Ser lite bättre ut. Har med all DLC. Det var något nytt läge här i också som jag inte har testat. Battles-läget. Äntligen kan man spela det på sin Switch. Få med det på tågresan kanske. Den här har jag inte ens öppnat. Sneaky Snakes på Game Boy. Har aldrig spelat det. Och som jag har förstått så är det inte riktigt som sin föregångare på NES:en. Utan det här ska vara mer plattformsaktigt. Så det ser jag fram emot att testa. Inte hunnit testat det riktigt ännu. Ytterligare lite Game Boy nu. Och det här är ett spel som jag köpte lite på chans. För jag kollade upp gameplay på det och tyckte att det såg väl ändå lite kul ut. Mr. Shins Gourmet Paradise. Och ja, det är lite en gubbe som hoppar runt på lite plattformar och försöker fånga fiender mellan någonting, ser ut som att du lägger ut frukter och när du fångar fiender mellan två frukter så sveps de bort och så får du lite massa poäng. Så jag har inte kommit så jättelångt i det här dock, så jag är lite så här. Och så har vi Sonic Generations till Xbox 360. Hittade det här på Spel och sånt för en billig peng. Och då kunde jag ju inte låta bli, för det är faktiskt riktigt roligt. Sonic har ju inte haft det så lätt med kvaliteten på sina spel senaste tiden. Men det här kan jag verkligen rekommendera. Jag tyckte det var jätteroligt. Så har vi lite NES också. Jag är lite osäker på hur man uttalar det här, men Solstice, The Quest for the Staff of Demons, nej, Demnos, förlåt. Har aldrig spelat det, men jag har sett det många gånger hos andra. Och jag vet inte, är det kul? Ni får jättegärna säga vad ni tycker. Men ja, det här ska jag testa sen. Och så har vi The Simpsons, Bart vs. The Space Mutants. Och Simpsons-spelen har jag väl aldrig riktigt varit säkert bra på. Jag har aldrig kommit långt i dem, något av dem. Men man gillar ju liksom Simpsons ändå, så jag känner att jag ska ge det en chans. Se om jag kan komma någon vart. Och ännu mer NES. Och som jag har förstått så var det här inte det sista, men ett av de senare spelen till NES. Och det är ju Djungelboken. Har inte spelat, men jag har förstått att det ska vara lite plattform och sådär. Ska bli kul att testa det. Sen har vi en liten goding här. Jag ska se om jag kan uttala namnet rätt på den. Det är Filios till Mega Drive. Köpt av självaste Borka på Spel och sånt. Det är en liten overhead shooter helt enkelt. Du ska rädda en stackars kvinna som är fångad. Och det är lite grekisk mytologi och sånt här inblandat. Kollade upp gameplay. Ser riktigt kul ut. Och en sak som jag inte kunde låta bli, men ett komplett
Super Mario All-Stars till Super Nintendo. Så du får med Mario 1, Mario 2, Mario 3 och The Lost Levels i Super Nintendo-skrud. Jätteglad av att ha den här komplett. Jag har kassetten löst den med Super Mario World. Men det här är, det är en mumma att ha i hyllan. En sak som jag har längtat efter länge och verkligen väntat till rätt tillfälle dök upp. Nu har jag gjort det och jag kan äntligen lägga till ett komplett Mega Man 6 till samlingen. Det innebär ju att jag har Mega Man 2, 3, 4, 5 och 6 kompletta. Jag ska försöka byta ut 4 för kartongen är lite sliten. Och det står på tyska på den, det gillar jag icke. Så jag behöver en komplett etta nu. Så är den samlingen i hamn faktiskt. Det här spelet kommer jag att komma till så småningom på mina streams. Och då kommer jag alltså spela det ordentligt för första gången. Så det får ni hänga med på. Jag har ju även fått tag på ett par kompletta Gameboy-spel. Första är McDonald Land. Och jag köpte väl egentligen den här för att jag gillade avsnittet med Angry Video Game Nerd när han spelade här till NES. Och när jag fick tillfället att införskaffa den här komplett så kunde jag inte säga nej. Har inte spelat Gameboy-versionen alls tidigare, så jag får se hur den är, men det ser ut som att det är väldigt likt NES-originalet där. Kung Fu Master. Kicks. Så nu har jag ett löst kassett också, så det ska jag väl sälja. Det här är en av mina tidigaste Gameboy-minnen. Det här har jag haft riktigt roligt med. Haha. Dr. Mario komplett. Så samma sak här. Nu har jag en lös kassett, så det ska jag sälja. Jag är riktigt glad över den. Och Alleyway i japansk upplaga. Komplett. Gulligt. Jag gillar den här lilla förpackningen också. Den är lite charmig. Det var allt för den här gången. Tack för att ni har väntat. Ni som har det. Och tack för att ni har tittat. Nästa avsnitt kommer förmodligen att bli det om Retrospelsfestivalen i Malmö dit jag ska. Jag hoppas att jag träffar så många som möjligt av er där. Vi får se om jag kanske filmar någonting på plats. Men det kommer definitivt bli en video om vad jag eventuellt hittar där. Så tack för den här gången och ha det bra.